Hej på er kära studenter i eh, projektkursen där vi ska eh, göra lite Wordpress-drivna sajter. Kanske hörs det på rösten att jag har gått och eh, blivit dunderförkyld. Eh, det är ingen vanlig förkylning vi snackar om. Det, det är en så kallad man-cold Och eh, ni vet ju om hur eh, kraftiga de där är. I alla fall, jag har ingen större lust att komma till skolan och till G118 imorgon och smitta ner er allihopa. Det vore en otrevlig present att lämna er så här inför påsken. Så jag väljer helt sonika att vara hemma. Men, handledning ska vi ha i alla fall. Vi kör handledning på samma sätt som vi gör på alla våra distanskurser. Ni suger antingen tag i en dator som ni har i datasalen. Eh, ta gärna en dator med headset. Eh, och så surfar ni till den adressen som står här nere. hv.hv-se.zoom.as snedstreck my imcoh det funkar lika strålande om inte ännu mer strålande att eh, besöka den här webbsidan med mobilen. Så ta bara upp mobiltelefonen och eh, surfa till hv-se.zoom.ass mai my -so imcoh zoom så kan vi eh, prata där helt enkelt. Jag kommer att vara online i det här mötesrummet precis hela dagen. Mellan 9 och 16 på samma tid som vi har eh, labben i eh, datasalen så kommer jag att vara online och jag kommer att eh, se så fort ni plingar in i det där rummet så på samma sätt som ni skulle ha gått fram till typ katedern och frågat saker och bollat grejer. Så studsa in på Zoomrummet så tar vi och pratar om det där istället. Så pratar vi precis på samma sätt som om, som om jag satt framme vid katedern så att säga. Inga konstigheter alls. Enda fördelen är att eh, ni slipper ådra med er en eh, förkylning alla grande hem över påsk. Så om någon vänlig själ kanske tar och skriver adressen på tavlan så vore det trevligt också. Annars så står den nedanför och dessutom så skriver jag den i meddelandet också så Inga konstigheter, bara att surfa in på den adressen Så tar vi och snackar helt enkelt Jag kommer som sagt att vara där Hela tiden vi har labb mellan 9 och 16 och så tar vi det därifrån Då ska jag nyttja Snorpapp bäst jag kan Tack och hej så länge